Hej! Ja, som ni kanske vet så skulle ju vi, Therese Krona med vänner, ha kommit till Sundet i maj. Och tyvärr blir det inte så på grund av det här viruset. Men vi kände ändå att vi ville skicka en videohälsning till er. Så vi kommer sjunga en låt som Nathanael har skrivit. Ja, och i de här tiderna så kan man vara orolig för mycket, så då behöver vi hopp. Så nu kör vi en låt som heter Det finns ett hopp. Set.